Grillarna är tända, folk börjar strömma in här på Laröds IP i Helsingborg där allt är fullsatt är idag. Det handlar om Division 4-möte mellan hemmalaget tillika serieledare. Hittarps IK leder den här serien med 3 poäng före Perstorp Bälinge. Möter idag Bosna, 6:a i tabellen. Och det här är matchen som Hittarp bara ska vinna. Är det tänkt för att ta ett steg närmare Division 3? Det blev en ganska välspelad första halvlek. Bra passningsspel från bägge lagen och de chanser som kom, de svarade hemmalaget för. Målet, det kom ganska lägligt för Hittarp, bara 1 minut före paussignalen. Får en boll från inre delen av planen och tar emot den, kommer igenom första, lite tråckelfint. Och sen tunnlar en och sen lägger in den med den heta vänsterfoten. Paussnacket i Hittarps omklädningsrum var intensivt. Här kom alla till tals och man använde hela pausen att analysera, ventilera och bestämma kurs för andra halvlek. De orkar inte springa hem. Nej, alltså, vi har börjat så långt där det är jävla inte. Visst, vi har vunnit dem många gånger, men det är riktigt jävla jobbigt att köra den pressen. Vad säger du om första halvlek? Är det en rättvis ledning? Ja, det tycker jag. Det är det. Redar de ut detta då? Det behövs 3 poäng nu om drömmen ska bli sant. Ja, jag tror de vinner. Och det är 3 nästa. Det är division 3 man snackar om i Laröd nu. Ja, tycker det. Och snacket, visionerna för andra halvlek fick ju effekt direkt. Mattias Karlsson gjorde omgående 2-0. Ett mål som gick så snabbt att kameran inte hann med. Och då får målskytten själv berätta om det. Nej, det andra är rätt så liknande situation. Hallberg spelar ut bollen på kanten. Ett tillslag och sen så lägger in den i båten. Så bara förarbete av Hallberg och några till där innan. I Bosna handlade det mycket om nummer 7 på det centrala mittfältet, Pierre Mattsson. I hemmalaget handlade det mycket om Jakob Gudjol och Patrik Gustafsson. Mattias Hallberg och Niklas Svensson fick många bra genomskärare och höll Bosnas backlinje sysselsatt i 90 minuter. Bli, när den går ut, Karlsson, när den går ut! Nej. Urban Stolz hade såklart velat knyta igen den där säcken efter 2-0, men Bosna kunde reducera i den 69:e minuten och det var nerv i den här matchen igen. Hittarps målvakt Johan Jonsson varnade i målsituationen. Det är mer att vi är lite ovaksamma där på inlägget, att vi inte har koll på gubbarna in i boxen, Bosnas spelare. Och då tappar vi en på bakåstolpen som petar in den där. Och vi måste vrida på huvudet där alltså. Det är lite slarv av oss. Oron i Hittarp att tappa poäng minskade inte precis när tvåmålsskytten Mattias Karlsson fick lämna planen på grund av skada bara 4 minuter efter Bostans reducering. Det blir säkert bra när pressen och kylan kommer av och vi kan börja fira lördag kväll. Men det skulle komma ett Hittarpsmål till och Mattias Karlssons ersättare Anton Håkansson skulle göra det. I och för sig Hittarp ett försök till spelande lag i alla fall, men jag vet vår grundfilosofi och hålla bollen i laget. Och har man bara tålamod så kommer chanserna och någon gång måste vi göra mål. Och nu kom det 2-1, blev lite nerv i matchen. Men så blev det individuella misstag som gör att vi tappar matchen. Men jag ser att det ser bra ut i alla fall. Det är det bästa laget ni har mött i år? Ja, det är det. Hittarp är det klart bästa laget. Och vilken dag för Hittarp förresten. Damlaget slog Eskilsminne också det i Division 4-derby och leder liksom herrlaget sin serie. Bosna reducerade i 94 minuten precis innan domaren blåste av. Memen Fosic och Kristoffer Devini heter förresten Bosnas målskyttar i den här matchen. Men då var det förstås kört och Hittarp kan fortsätta drömma om Division 3. En målsättning som man inte gör någon hemlighet av. Ja, vi siktar dit och laget vill gå upp. Det märker man på dem. Alltså, de är hungriga efter det här, alltså gå upp i Division 3. Och vi har ett spel som är ganska varierat tycker jag. Men vi försöker i alla fall spela boll efter backen och ha lite roligt på planen. Filosofin är så än så länge.